Tjenare allihopa, det var Stefan här. Vi ska åka ut i skroten och titta om det finns några roliga saker. Jag väntar på min vän här. Jag har hämtat verktygsväskan. Vi ska se om vi hittar något roligt här i bilen. Björshult. Det här är stället att vara på. Nej, jag vet inte. Ska vi gå in här och titta om de har något roligt? Det är något roligt att se. Är det suckarnas gång det här eller? Jaha. Där står en V70, en gammal. Modul. Ja, här är ju bara Volvos. Ja, här är bara Volvos. Kolla, det är ju Volvo Heaven. Jaha, och jag vet inte vart du ska börja. Ja, vad ska du ha för något? Nej, jag vet inte. Det blir sådär... Det får bli sådär som när man åker in till Elgiganten. Är det någonting jag behöver köpa? Ja. Är det något som skulle falla mig i smaken? Här har vi en ryckbox. Nej, men den ser inte likadan ut som jag. Det här är från den nyare, va? Ja, det kanske jag. Är det någon som har tagit spridarna? Va? Ja, är det någon som har tagit spridarna där? Ja, mögliga bälten var det i alla fall. Och schysst halvskinnen här, det såg fräscht ut. Ja, det ser ut som jag simpel sillefärd jag var på. Jaha, här har någon tagit gasdämpare. Ja. Det är svintung. Nu ser jag halvskinsinredning som är i S60 där borta, som jag tog mitt konsolen ifrån. Den är typ... Flådes. Där har du den där plastluckan, men fan. Ja, men det var den här. Nej, det var inte den här jag tittade på. Det var en annan jag tittade på. Den där ute. Det var nog någon av de ytterkant jag tittade på. Aj, fan. Då har du ju så här Formac-skylthållare. Vad har vi med? Här står det en till. V70. Åh, fan, har de låst den? Ja, vissa är låst den. Då måste vi hämta nyckeln. Skojar du? Jo, det var S60 också bra. Bilarna låsta? Varför då? Det här var frusigt. Ja, jag har inga handskar på mig. Det känns som jag skulle riva sönder händerna. Här kan du byta inredning. Åh, jävlar vad fräscht. Där har du ju en facelift-konsol. Ja. Det är ju bara att lacka om den. Ja, exakt. Fast det är ju ingen jalousi. Nej. Det är någon... Mögliga bälten. Ja, det är tråkigt. Kolla, här ligger det ju. Nej, men det är samma box. Lyft på huvudet. Och du ska ha den som är... Du ska den som går ner till, va? Nej, den kommer ju härifrån. Ja, just det. Ja, det är, du ska ha en från T5. Vad konstigt. Ja, det var en speciell motor. Jävlar vad kallt det är. Håll i den här. Jag måste dra på mig handsken. Det är en diesel. Jaha, det är en diesel. Ja, ja. Mm. Tror jag i alla fall. Det ser ut som den på spridarna och sopparören som går upp. Mm. Men så här, det här är en S80. Ja.
Den här är inte heller som min. Den här var inte heller som min. Nej, du måste ha från en turbo. Ja. Aj, fan. Vilka taggbuskar. vad är det här då? Det är en gammal. Det först, där står den till. Åh, oh, fan, det spökar här. Där har du turbo. Här har man redan har jag tagit ryckboxen. Det var ju tråkigt. Vad finns det annars för roligt här? Alltså, folk går och tar remmar och grejer. Kanske skulle hem och byta. Få bort det där American svaj. Kolla, här har vi ju den här. För fan, kolla. Den här skulle man ju kunna ta alltså. I och för sig, nu har jag tillverkat en specialslang för. Ja. Nu har du schysst att ha haft originalkoppling bara. Sen skarvar man på en slang i änden. Ah, ja. Man behöver ju inte gå 100% all in seriös. Jag stänger huvudet här så det inte kommer in snö. I de fina bilarna. Det är också en automat. Jag vet, jag kan inte tänka, fan vad luden ratten var. Den såg ju riktigt jävla fresh ut alltså. Och handbromsen. Du, det var länge sedan jag var på en skrot faktiskt. Du ska inte ha en... Jag har också fått en turbo, men de har också rikt. Du ska inte ha en klimatpanel. Nej, jag har ju boxen. Så en del av dem. Kolleri i huvudet. Här har vi ju underdelen av boxen. Är den hel? Ja, det är lite is igen. Den här får man knipsa bort. Nej, det är ju bara dra. Det är ju ett klips. Ryck till bara. Skri nu för fan. Visa att det är Goliat. Ja, men fan nu. Jaha, nu hade han sönder den. Ja, om det plasten är så hård. Håll i här, skulle jag. Du måste klicka. Du måste rycka till. Ska du isen? De här är bara haka ur. De här är bara haka ur, så. Men behöver vi ha... Alltså, slanganslutningen sitter ju i... Ja, jo, men den kommer ju i locket. Ja. Men locket ska vi... Ja, du vill ha anslutningen också? Ja. Okej. Det var väl tanken. Men vi kan ju köpa den här. Så jag... Ja, men du kan ju lägga den här så länge. Ja, så kommer någon. Åh, kolla, där är någon som redan tagit bort ryckboxen. Ja. Bra, den tar jag. Det är grymt. Här är det öppet, ja. Men kolla den där ratten istället. Det är samma inredning som du har i din. Alltså, man får väl en penicillinkur här när man sticker in huvudet i bil. Mörker. Men du, hur såg du med?
dörrsidan. Det här skulle jag vilja ha haft. Det här. Vill du ta bort gallret bara? Jag kollar på. Vet att det finns. Där ligger en komplett. Nej, men inte på min. Jo. Nej. Nej, jag tror inte den passar. Gå upp där. Där har den S80 till stå. Det är ju samma lika. Jag vet inte, jag kommer inte ens... Jag kommer inte ihåg vad jag skulle ha. Ryckboxen. Ja, just det. Ja, men... Kolla den här då. Vad gör alla med locket till luftburkarna? Jag vet inte. Det här är ingen turbo. Nej. Nej. Heltyg. Ja, ser fräsch ut. Men du, jag vet inte, det står ju datum på när man fått in dem där. 1905 58. Jag vet inte vilken jävla 015 ska jag nog 1908. Ja, så har ett år. Testat. Nej, men min kommer in från sidan. Ja, han tar ju luften in till turbon. Kolla, du hade kunnat gå hit och plocka många fina AC-kompressorer här. Ja. Eller pumpar eller fast. Jaha, nu är det kul att de ställer alla Volvo-bilar på samma ställe. Där! Men där har du en komplett. Ska man ta med luftmassen? Vi ska bara ta locket. Vi ska ta det. Det är knappt någon genom fruset. Nej. Här måste jag verktyg. Ja, men... Jag får inte... Jag kanske skulle ha... Det fanns inte röd slangen. Jag sitter fast i turbo. Men det är någon jävla hel... Ja. Fuck vad nice. Fast det, när jag tittar lite så undrar jag hur fan ska jag bygga om. Bygga om vad? Ja men alltså. Alltså grejen är att du får ju. Alltså jag har inga användningar docket. Nej, det har du inte. Jag har inte fått filter. Nej. Det är botten du får använda och lägga filtret i. Ja. Eller köpa en riktig avskärmning. Jag ska göra det istället bara. Ja, alltså det blir snyggast. Då har du ju in... Då har du ju det här. Har du tagit snyggt? Nej, jag har inte gjort det. Nu har så, nu har jag gjort det. Ja, bra. Kanske skulle ta lite clips. Samla på sig lite clips. Ja. En kille, han var ju här och hämtade remmar. Ja. Eller vad fan var det? När har det en till stå? Ja, nu är det ingen mening om att titta på. Det är svårt. Det är ju som att gå på smörgåsbord där. Man vet inte riktigt vad man vill ha. Kolla! Det är stora stereo. Fan, de har haft sönder den. Uh-huh. Vandaler. Det var ju onödigt. Jag hade inte kunnat ha haft den ändå.
hjulskruvar. Kolla, innan vi går in där, kolla inredningen på den där. Det är den där jag har tagit allting ifrån. Den stod här förut. De har flyttat på den. Den är typ spotless. Det finns inga framstolar, dörrsidor och sånt. Det är typ spotless här. Oj. Hur fint som helst. Där är gummimatten, by the way. Ja, men det är ju jag som har sparkat med skorna när jag håller på. Jaha. Ja, fan, det luktar ju fräscht. Den är typ hur fin som helst invändigt. Fan, det luktar ju till och med en ny bil. Ja. Ja, den var... Ja, den var fin faktiskt. Ja. Den var... Det är liksom inte en repa i instrumentpanelen, ingenting. Att någon har varit här efter mig, ser jag, för de har tagit bort högtalargallret där uppe. Det var inte loss när jag var här. Ja. Vill inte du ha nya golvmattor fram? Vad jävlar, de är så fina. Ja. De är ju gummi också. Ja. Mina är ju någon jävla plast. Nu ska jag med en matta. Men du har ju en till där borta. Nu har ju alla fyra. Det ligger, alla fyra ligger här. Ja. Ja, den är ju fan helt inne. Ja. Vad säger jag? Passar i min då? Det tror jag. Jag vet inte. Här har du ju en drivaxel. Mm. Jag har beställt den där. Autodoft. Jaha. Alltså, ja, alltså dörrsidan, både fram och bak, de är typ spotless. Inte en fläck på dem. Helt jävla nya. Men så det ser inte, kolla den här, den ser liksom inte ens använd ut. Nej, den ser väldigt fin ut. Ja. Det ser att det var skinndörrarna, bara jag tagit dem. Skinndörren? Alltså, helt skinn. Jag har ju skinn här på min. Ja, men ska jag ta matten? Jag lägger in den där så länge. Jävlar, men gör man så här, det kan ju komma folk. Och ja. Kolla här, vad bra. Någon har den plockat bort. Så ja, just det, det var här bakljusen också jag funtar på. De är också helt fläckfria, bakljusen. Bägge två. Nej, jag vet inte om den är låst den där. Den där var vi tvungen att hämta nyckel till. Mm. Den är helt... Inte en repa på bakljusen heller. Det var den här jag tittade på, tror jag. Tänkte, där har du också de där luckorna. Fan. Kör hundjävlar. Ja, men där har du luckorna till. Det är den lilla du skulle ha, va? Nej, den stora. Den stora på den där sidan. Ja, så jag vet inte om man får bort den. Nej. Jag måste ju kolla. Ja, du vet att det finns i alla fall. Ta ratten. Det sitter ju i telefonen. Ja. Nej. Där har du också de där luckorna kvar. Ja. Ja, men det finns ju här. Jag måste bara reda ut om man får bort den utan att se den. Ja. Här har vi ingen till. Ja, fy fan. Ja. Ja, är man ute och odlar egen penicillin, då är det bara att åka hit och köpa inredning. Där har du fas 2 stå. Ja, var det en V50? Ja, då var det. Såg ut som fas 2-ans front. Jaha, var det slut på Volvo? Ja, sen är det slut på Volvo. Ja, du hade den där vita stå där borta. In bakom... Fan, det fanns inte en enda jävel med vinge här.
Ja, och du har några stycken, men de är bortryckta allihopa. Jaha, ja det... Ja, jag kan ta den här. Ja, det var lite friskt i luften. Ja, och du har, om man står där inne, de har haft vingen några av dem. Nu syns ju på tejplapparna som sitter på taket. Men fan vad det skulle ha då? Nu ska jag ryckboxen, den står ju där för framme. Skulle du ha. Ja, då skulle jag verkligen ha den då. Nej, det behöver du kanske inte. Nej, men jag skiter. Det stod en vit här. Jag vet inte om man får röra den eller inte, men... Nej, det är ju självklart. Ja, men det var ju en generation 1. Nej, just det, det var generation 1. Så. Jaha. Det var ju tråkigt. Märkligt. Hur mycket jobb är det att få bort en jävla motor till vindeltorkarna? Ingen aning. Men vi kan ju pausa här en liten stund. Så vi hittar något roligt. Här, nu har vi gått runt här och tittat och hittat. Nu har jag hittat facelift-baklyserna här. Helt i mint condition. Båda två här. Där kommer det sitta som ett smäck på min bil. Eller på råttan. Och sen är till och med facelift-konsolen sitter kvar här. Så den ska jag plocka också. Det här blir fint. Ja, har man ju helskinn här också. Man skulle vilja ut och hämta helskinnstolar. Jaha. Men i alla fall, jag ska försöka krypa in här. För att hela bilen är tydligen låst. Det går inte att komma in. Så att jag ska försöka krypa in och komma in där bak. Och se om det går för bort de här lyserna inifrån på något vis. Jag vet inte. Ni vet ju det här. Jag har aldrig gjort det här förut. Så någon gång måste det vara den första. Ska du filma? Ska jag krypa? Då får du serva mig med verktyg. Ja, du får väl... Ja, det kanske jag gör. Ska vi dyka med huvudet först? Eller ska vi krypa in? Jag skulle nog säga fötterna först. Fötterna först? Jag kanske kan sätta mig så här. Sådär. Vänta här, jag vill inte förstöra Volvo-kepsen. Jag lägger den där så här. Det var väl inga bekymmer där. Jag känner redan hur jag börjar må mycket bättre. Penicillinkuren börjar göra sitt. Nu ska vi se. Fan, det är ganska... Kan du skrapa rutorna? För det är ganska mörkt här. Ja, jag ska bara stänga av kameran. Jo, nu stängde du av. Nej, jag ska ta på. Där, vi fick upp bakluckan. Ska jag dra på min keps här, för jag har min morgon precis. Snygg helvete. Ja, jävlar. Så. Ja, men nu var det inga bekymmer för dem där. Det här är ju smörgåsbord. Vad har vi mer för kul här under då? Kolla. Talmö. Oh, satan, vilket stort batteri. Så att, oh, kolla, här ligger en kompressor. Ta den här. Det är ju schysst att ha. Jag vet inte hur det funkar. Use before 2009, okej. Okay. Den är ju häftig, det är ju LED-belysning och grejer på. Ah, ja, skruva bort lamporna nu så vi kommer ifrån. Jag börjar fan frysa. Frysa? De här funderar på det. Men för min är trasig. Den kan jag ta också. Här ligger det faktiskt. Det låg glukol. Vad, jag ska se vad vi ska ha för lampor. Eller, vad vi ska ha för skruvar. Fick jag någon lampa? Nej. Jag tror inte du behöver den öppna.
Urinvägsinfektion. Okej. En skruv där. Då måste jag bort alla paneler. Fan, måste jag ta bort hela den här? Då ska jag fimpa filmen. Ja, då är shoppingen klar. Nya facelift bakljus. Det här får vi tvätta av. Se om det passar. Och sen facelift. Tunnelkonsol, eller vad heter det? Tunnelfack. Vad det nu heter. Så fint. Det är perfekt. Men jag kommer ju få slänga alla kläder i tvätten. För det var ju mögel 2000 där inne. Och sen själv kanske ta en dusch också. Men. Ja, så här ser den ut. Står den här utan baklysen. Kul, man kan göra lite fynd. I 05 vet jag att man kan åka om man behöver plocka lite mer. Fina grejer. Ställtaget. Här hade jag kunnat hämta en jättefin generator. Om inte annat. Innan. Men. AC-kompressorn. Den sitter ju lättåtkomligt. Ja just det. Det var den här slangen jag ville ha. Jag ska ha den till när jag ska skölja lådan på. Råttar, kan bygga om den. Jag har ju tjej gjort en specialslang till det redan. Kolla, gnällspiken. Kolla, den struttar fram som en gammal gubbe. Jaha, kan vi bära? Fyra grejer. Vad gjorde du till bilen nu då? Ingenting. Jag lämnade mattorna och luftintaget. Ja, men då gjorde du ju någonting. Ja, de där kan jag stoppa ner i fickan. Ja. Vad fan är det nu var till? Här. Ja. De skjuts in i lamporna. Ja, okej. Ja, jag vet inte. Jag tar med dem också. Utfall om det är något som ska behövas. Lägga i fickan. Sådär, då är vi tillbaka från skroten. Ja, det har faktiskt hunnit gått lite tid. För jag har hunnit tvätta av de här grejerna ordentligt. De var ju fulla i mögel. Så jag har plockat så här allting i små delar. Och tagit in det och duschat rent. Och ja, sanerat dem. I alla fall. Men jag tycker att det blev en bra skördefest där på skroten. Fick ju som sagt tunnelfack eller jag vet, tunnelkonsol eller ja, nya konsolen som kommer från 2015 framåt. Lite finare med lite jalousi här och grejer. Så att det ska vi montera, men det blir en separat video på det. Det är inte alla som vill se när vi springer runt på skroten i en halvtimme. Eller timme eller vad det nu tog. Och sen nya facelift bakljusen. Det är ju också från 2005 kom de. Det är med klarglas och inbyggda dioder på sidan här. Så det ser lite fräschare ut. Så att det ska vi montera på råttan här. Men som sagt, det blir en separat video. Så ni får hålla lite utkik här så småningom. Förmodligen ska jag väl montera det här idag så vi får se om jag hinner redigera och filma. Kanske blir ett klipp redan imorgon eller i övermorgon. Så att ja. Ja förresten, vad gav jag för grejerna? Jo, jag gav för tunnelkonsolen och bakljusen
Plus fyra gummimatte som var ju väldigt fint skick. Fyra nya som man kan ha på vintern då. Fick ge, vad var det nu? 600 kronor för alltihopa. Det är ju som hittat. Det är ju sjukt billigt. Ja, det var väl allt för den här lilla skrotvideon. Vi hörs i nästa video. Hej då så länge.